Sjöldis. Jättefin dörrar. Jättefin, just gammal, moderniserad. DH3428 Mig 1942 om det ser 2000 stoppar den, då ska man inte peta på. Den här ska man röra endast i nödsituation. Conny och Elspekta. Här är en gammal skylt. Det står 1942 3428. Dråker den till, den är jättefin. Det är bra, den har minne, den här is. Det är fint. Man kan ju sätta sig också här till mig. Det är fint. Det är också bra det. Där står det. Det är en fin, jättefin lampa faktiskt. Det är så här 40-talsstil. Men det var ju världskriget då så. Jag tror att det här är den första hissen som kommer upp på elevatorn som är tillverkad just då 1942. Tror jag. Det finns ingen annan tror jag som är från 1942. Det här är den första som jag hittade. Den är jättefin. Jag gillar sådana här automatiska dörrar. Den är moderniserad 2000 och byggd 1942. Dörren är snabbt.